Idag befinner jag mig i Gran Alacant och bara en kilometer ovanför den fina och omtyckta Carabassi-stranden. Och vi ska gå och kika på ett riktigt trevligt renoverat radhus. Innan vi går in i bostaden så har vi den här härliga och väldigt soliga terrassen. Och vidare från terrassen så kommer vi in här i vardagsrummet, matplatsen och köket. Och här så har vi också en liten toalett kombinerat med tvättstuga. Och här en trappa upp så har vi två stycken sovrum och ett väldigt fräscht badrum. Bostaden ligger inom några minuters gångavstånd till service och restauranger. Och ner till havet är det som sagt bara en kilometer. Så vill du veta mer om det här fina huset eller boka in en tid för visning så kan du kontakta mig hos Skandiamäklarna. Välkommen hem!